Okay. That's cool. Let's do this. Hola, señor. Hola, hola. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Un burro por tu caso. Hur mår du? Allt bättre med dig? Ja, du får bra. Alltså. Gött. Ja, fan. Perfekt tid till att man fyller år 80-timal test. Ej, fan. Det är dock inte. Ja. Just det då. Jo då, bara bra, bara bra. Bara bra, bara bra. Alhamdulillah, jättek. Du, jag har inte spelat på en dag. Jag är helt off. Vad sa du? En dag, jag har inte spelat. Oj. Jag är helt off. Let's go! Tjena Kim. Ja, jajamän. Jag var offline igår. Jag var helt bakis efter att ha druckit för mycket öl i fredags. Men idag måste... Alex, tjena King. Tack för like. All right. Har de börjat? Kan man göra den här jävla challengen nu? Okej. Och den jävla krampen som är sjukt dålig av den. Han är riktigt jobbig här. All right. All right, hold up. Be advised, gas is pressing me. Okay. Got it. Who says that? Let's go! Erik, tjena King. Tack läken. Hola, caracola. Hej älskling. Hej, hej. Jo, vilka kings alltså. Ja, det är klart. Dino, tjena King. Tack, like. Det är folk där. Du. Fortsätt. Kör. Över. Kom, vi går ner här. Kolla om det finns något vapen och så. Släpp ett helikopter. Nej. Ja, det är där. Okej, slått hus. En shotgun och sniper ammo. Let's go! De är på... Här. Ja, kör du. Jag vill skjuta. Kör. Stå still. Ja. Oh, fuck. Jag breakade den. Nej! Oh my days. Ah, jag såg inte den killen. Fan, jag fokuserar den andra. Let's go! Vi ses där. Stanna där så kommer jag strax. Fyll i bubblan. Time to fight. Good girl. Yeah, all right, that's all. And you return to the front line, but if you lose, you're done. Fight your way out of this or capture the objective.
Easy. Vi har landet her. Det er en super her. Ja, det er Lucifer. Oh my god! Nice, jag fick en UV. Jag har. Jag har ammolådan på mig. Oh, här gör vi uppe. Här. Ingen här uppe. Ska du ha helikoptern? Ja, vi drar... Oh, jävla så långt tycker jag, va? Oh, bär. Aj, till bär. Gör vi så här. Oh, bär. Det är den vi vill till. Kom in. Go. Helikopter, helikopter. Jag är helikopter. Gör så att du släpper oss. Vi pajar helikoptern. Vi får landa här. Släng den på dem. Du, det är två lag här. Jaha. Nej, jag har det. Ska vara någon mer där uppe. Där. Contract with target. Och där nere också, här nere. Mother B. Han är break, där nere break. Down. Åh, på oss. Men fuck off. Ja, han tog grapple på oss. Vänta, jag ska bara se om jag får killen här nere. Vänta lite. Ah, nej, du har ju till den, hallå. Men galen. Galen, tjena King. Tack, Black. Vad för vapen? Åh, för fan. Jalla, go. Jalla, Adzain. Du har den ont öga. Evil eye, du är. Hej då, Zabringa. Kasta kniv, glöm inte. Nu. Fan, du hade fått han med kniven där, du. För du fick in flashen rakt i ansiktet på honom. Det såg du bara. Ja. Skräll träff alltså. Rostlig. Kommer. Invitage. Rostlig. Ja. Det var första gamet för dem. Fan. Hallå. Ja. Har man fått en liten greenmark? Vad är det här? Ooh. Vad roligt. Bipod, men fan blev en bipod? Dude, vi blev level 100 battle pass idag. Det var det sjukaste. Oj. Deep discount. Extra loader drop in game within 2 minutes of start. What? Får vi det? Va? Va? Vad läser du det? Krampus daily gift.
Åh, svär. Nice. Ja, men vad fan. Öj, jag tror mitt spel längs. Nej, så är jag. Just. Hello? Hello? Men tjena, Tano. Hallå, gamle Kreiser. Hallå, unge Tano. Hallå. Du är inte online. Ja, är vi inte tre nu? Vad, får man vara med på något game eller? Du ska vara med minst 2 timmar, kom nu. Oh shit, oh, jag ska inte boka upp mig för mycket här nu. Men... Nej, ska vara med 7 timmar, kom nu. Ja, men det är så tråkigt för de har ju sänkt FPSen till 60 på konsol nu. Nej, varför det? Jag vet inte. Jag sökte på det första gången jag spelade så bara, men vad fan, detta är inte 120 FPS. Nej. Bara kolla alla inställningar, allting. Bara, nej, det finns ingen liksom inställning för 120 fps. För det har ju liksom funnits innan. Det ska alltid finnas. Men du har ju den nya generationen. Jo. Jag har ju Series X. Ja. Och allting. Och jag tänker att det borde liksom följa med till Caldera. Men det gjorde du inte. Jag gjorde lite research på det. Lite lätt bara på nätet. Och det var fler som klagade på det. Så det är jättetråkigt verkligen. Ja, det är drygt. Det är liksom som att spela på en potatis igen. Jag sa det att jag hade lika... Nu kan jag lika gärna sitta och spela på ett vanligt Xbox One. För det är ju ingen skillnad. Nej, precis. Det är ju därför man höjer sig. För att kunna få... Ja. Ja, men precis. Jag tänker att det är inte så att den här Xboxen inte klarar av... 120. Det borde den göra. Men de kanske gör det för att testa... Jag läste lite insider-grejer. De håller på att testa FOV. De har haft problem med det, för de tänkte släppa högre FOV till er. Ja. Och, ja, du tänkte de 120, jag har ingen aning. Ja, precis. Ska kolla nu. Caldera. De verkar ha seriösa problem, alltså. För de slängde ut 120, som de har rollat ut och testat själva. Men FPSen höll ju inte alls där de... Det var aldrig 120, utan den var ner på 70, 80, 60, 40. Ja. Det var värre än på ett gammalt grafikkort alltså. Så. Mm. Jag tror de förstörde lite för sig själva där. Amen. Minion. Han vill inte säga. Då ska jag tjäna King. Nej. Här du kommer, Zubber till Tano. Yes. I'm logging in. Alright. Helikopter, helikopter. Vad tar Andreas vägen? Där kör du Battle Royale. Va? Kör du Battle Royale? Ja. Det finns inget annat vi kan köra. Du kan använda med andra klasser också, dumme. Ja. Oh my god, jag kör ju bara på Vanguard. Jag försöker få upp med jävla vapen. Ja, men du använder ju dina Vanguard-vapen där också. Jo, men ja. Jag föredrar ju de som jag redan kan liksom. En byxvarm Zingo. En byxvarm Zingo, what the fuck. Skitgott ju. Mm. Det är inte dumt. Interface, show compass. Vänta lite, ska vi se. Jag har kollat på game installs också. Och jag har alla, för det finns ju så här high texture pack. 1, 2, 3, 4, 5 fanns, kom ju till konsol typ med 3 månader mellan dem. Liksom så uppdaterade de när high... Det är Discord den vill mars. Graphic grej. Men det finns ingen sån game install nu längre. Kom till Discord, det spelar ingen roll på telefon. Du kan installera appen. Det är bara en undanflykt. Sluta lata dig. Sluta SMV och ta hem appen och in på Discord. Jalla. Vad kör man med för loadout då? Är det... Gå in... Eller inte gå in. Om du har problem så bygga dina loadout. Kolla på Discorden, ser du det? Under Warzone, eller Call of Duty. Är det något som heter Warzone Loadouts där? Hallå. Yes. Då skriver du frågetecken och så vapnet. Då får du den bästa bilden på den direkt. Mm. Det var många som använde det här vapnet, vad heter det?
Det är den här stora turneringen. Fan, var? Nej. MZ-45. Ber, eller vad fan heter? Jag fattar ingenting. Bar? Nej. Nej. Men det heter något annat. Är det SMG eller? Ja. Vad är det, en SMG? QBZ. Nej. Men då är det baren, inte ber. Vad fan, vad sitter de och skriver sönder? Jag tror de hade ändrat namn på något jävla vapen här. Och det är baren. Alla på den här 100 000 vad heter det, turneringen använder den. Mm. Så, nu kan du stänga av den nu. Hur länge har du haft en ny telefon här, Vilmars? Sen i bara några dagar. Jag köpte en iPhone 12. iPhone. Me gustas mucho. Papi? Muñaño. Gud vad ni håller på nu. Självklart. Ja. Krasnik 317 millimeter. Removed stock. ...64 rounds. Vad fan ser du den inför? Ja, varför tar du? Fabric, Vittal. Tja, Johan! Läge! 126, men Vilmar, ser du shadowbannad eller något? Nej. Vad fan, så jag var shadowban. Jag har aldrig gjort någonting i hela mitt liv. Alltså. Du snackar skit. Jag har visst gjort en massa. Andrea, känner King. Vad tog du vägen? Jag försöker invita dig. Jag hittar inte dig online. Yeah, Johan, tack för liken. Jag är helt fortfarande typ helt bak. Jag är lite för gammal, alltså, för att dricka. Shit. Drack i fredags, var helt förstörd igår. Och idag är jag halvförstörd. Det är de. Andreas, svara mig, Andreas. Mycket ska också komma. Senior Andreas, då svarar det mig. Åh, oh, gratis. Mechanized Fury, dude, vad är detta för? Masterfonden. Okay. Ah, det är Black. Varför har du den där ens? Oh, dude! Det här var snyggt. Man får ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken. Skins. Jävla bra, fy fan. Vad Dylan? Var mitt inne i ett game, nu ska tanten vila. Okej, Andreas. Okej, King. Nu händer det grejer. Yeah, boy. Det kommer bli ganska roliga lobbystar, så du vet. Roliga? Mm-hmm. Mycket. Mycket rolig. Det är bra, det är bra. Jag lovar till dig, bro. Aj, fy fan. 60 fps. Gå fan och häng ner. Men om den är lockad helt 100% behåller sig på 60. Det är ju egentligen okej.
Ja, så det är inte något folk. Det känns jätteäckligt. Jag spelar, lite Halo. Jag spelar i fredags. Infinit. Jävlar vad kul det var. Ja, det är många som säger det faktiskt. Jag fick säga att det var kul. Om du undrar, Crysis, jag är inte den gamla gode Tano längre. Jag är inte så jävla bra längre. Aha, okej. Okay. Jag förväntar dig ingenting. Du är den nya godare Tano då? Oh. Det finns lite att jobba med på den nya Tano. Jag måste höja min bar alltså. What's on your mind? Well, oh, I have some candy here on the gaming desk. Tutti frutti rings. Papi. Den lakrits. Where are we dropping? Nej, orange väljer. Tano, vad vill du hoppa? Du väljer. Fy fan pingar man på det spelet. Ja. Vad vill du hoppa? Jag råkar hoppa. Okej. Okay. Den här var bra, men då drar vi dit. Gå till blommarken. What the fuck, de är redan där. Den går inte dit. Här, hoppa här. Börja med här. Kör. Kom, grabbar. Ja, grabbar. När vi spelar med Thanos är han jumpast. Och sen, du vet, han bestämmer vad vi hoppar. Eller vi kallar det för Zingo här den uppe. Eller Zingo. Åh, stor Zingo. Åh. Stor Zingo idag. Åh, duktigt Zingo. All right, Zingash, var du vill gå? Jag har ingen aning. En lootbox. Maybe we should go inside zone a little bit more. Ja. Det var pengar. Kör vi. Yes. Go like here. Or orange maybe. Confirm. Jättebra. Fan, vad god den settingen var. Vilken? På graphics, camera movement. Dra ner den till least på 50%. Okay. Du skakar inte skärmen när du springer. Fan, vad skönt det var. Du ser ju omgivningen. Aj, det är så. Härligt. Ja, dra ner den till 50%. Vad är den under display eller quality? Graphics på Xbox i alla fall. Där du ser world motion blur och safe area och sånt. Camera movement. Default. Ja, dra ner den till minst. Okej. Okay. Jävla skönt det var. Skakar ingenting när du springer. Ja, fy fan vad gött. Du. Det var jävla skönt. Ja, jag kommer ihåg jag drog ner det på Apex. När man sprang. För på Apex du skakar hela skärmen när du springer. För ja. Det ska vara så liksom realistiskt som möjligt. Det känns som att ha en vibrator i munnen när man spelar Apex. Ja, men lite så. Ja. Ah, fan vad skönt då. Låda. Detta är min tredje match typ. Gött. Då gör vi något bra av din tredje match. Tredje gången gillt som du säger. Tjo papi! What's up, Marcus? Läget, king? Munyan! Munyanyo!
Ska vi upp till Pico jävla stad? Ja. Kör vi ja. Eller upp till Pico. Nu har pop nice you IP will nice på oss. Åh! Det är folk här. Och dit jag alltså. Ja. Oh, puppies! Someone take the LMG. Are close. Krampus hantar oss. Fuck, det här är inte bra. Ja, det här är inte bra. Ja, jag tar mig alla fingrar när jag behöver. Han är ute efter dig ju. Hallå. Har du ingenting på dig? Ja. Du ska vara en sån här... Hunted, Protect, ja. Pepsi. Ja, men det är ju den här... Det är ju den här... Fan heter han nu. Zombie Hunter. Vad fan, här är det faktiskt. Bara ska vi springa och... Vad gör han? Ja, men kör. Sniper rifle, dear. Woo! Snackar du? Jag tar. Ja, jag var helt bakis igår, Marcus. Jag är så känslig på alkohol, gubben. Saknar dig också. Jag satt och tänkte på dig. Och gjorde saker med mig själv. Snack. Oh. Oh. Nu kommer han saken efter dig. Ja, nu är han bara på dig. Vad fan ska jag göra? Vi ska bara skjuta på honom. Han är dödad. Nej, det kommer... Oh. Så ja. Jag har en plåtlåda på mig. Det ligger ammolåda här. Det ligger en klaster där. Folk är på orange. Jag har en precision på mig. Ja, det är bra. Jag dammar mig själv. Det lugnt. Ta upp med Tano, grabbar. Kom igen. Upp med han, upp med han. Det går inte. Du måste vänta tills gratisladen är inne. Vi kan ju hålla ut här typ några sekunder. Vi slår den droppen så köper vi egen. Insane där. Nej, vänta. Där, köp en selfie. Insane. Men oh my god. Okej, men köp en selfie och ge han pengar. Här. Tano här. Ja. Men jag... Hallå, lyssna ni, hör ni på vad jag säger? Du! Åh, that's some much cash. Och du har råd med Lodi också. Insane, köp en selfie. Du köper Lodat med? Nej, ja, jag köp en. Sen går vi upp dit med Lodi-vapen. Här uppe folk. Let's fucking go, man. I'm gonna kill everybody. Come on. Haha, lol, Marcus. Oh my days. Ja, vi kan ghosta. Det är bara vår lore. Jag sköt här precis. Har du kört med automat om någonting? Wow. Okej, okay, pappi. De har köpt ut här borta framför oss. Här nere. Det är inte det. Vem är det som har på så högt en game?
Deras loading måste ha hamnat här på bron. Fan, de var ju här förut. De har precis varit här. De har köpt in två stycken. Pappi, I'm coming for you. De är här uppe ju. Ska vi ta oss upp då? Kom. Gå och åka. Yes. Oh no. Men vaff. Finns en grapple längre bort där. Nu är det serious face på grejer. Där är en grapple här. Krampus är här. Hör ni han? Är ni med? Ja. Hur man ska kunna komma upp här någonstans. Men här kan man på vänster sidan här. Nej. Här. Fingret på här. Ta hissen nu. På mig, på blå. Fan, jag hamnade i någon undergång här. De är precis över mig. Det finns ingen uppgång här, fan. Nej. Jo, här. Här är de, va? Åh, gud, jag har precis här. Nej, verkligen. Jag ska här, vänta, vänta, jag står tillbaka. Oh, jag snipade, jag snipade, jag snipade. På dig! Det var en inne. Men. Snyggt här då. Det är typ två olika lag där uppe och ett på ner på dig. Snyggt, Tammo. Snyggt. Det är fler på dig. Alltså, Putte, kan du sänka din TV eller någonting? Det hörs för jävligt. Bra jobbat. Snyggt, Kristoffer. Lose and your fight is over. It's time, soldier. Break them. Det är säkert att du landar där det dog, eller? Ja. Nej, det var fel. Men alltså, jag kan fan inte höra mig själv tänka, jo! Return to base. It's not over yet. Your team can still buy your freedom. Hotan och har ju pengar att köpa in. Putte, kan du sänka volymen på din TV? Ja. Ja. Man hör allt åtta gånger om. Ja. Men kolla vad jag spanar. Det här är ju fucking otroligt alltså. Ja. Det var långt bort. Ja, ja. Jag går ner och lootar. Gör det bästa av situationen. Det är någon här inne. Jag väntar på er här. Där då. Det är ingen idé för mig att gå dit. We need to move to the safe zone. Positive ID on the bounty target. Säker på att det var någon där. Ja, skulle som det. Peeper så stack ut. Kommer ni ner, gubbar? Yes, sir. Jag har en munition box också. Det finns ingen vapen, för fan. Vi får ju vänta in grabbarna och loota. Så vi kan köpa en loading. En biljävel här. Jopp.
Ingen ammo. Och en bil till bakom han. Disabled. Nej, behöver ni ammo? Jag behöver vapen. Men ta den så länge. Snyggt, tack. Shotgun anyone? Shotgun. Shotgun lite. Vi måste ta oss till en bay. Måste fixa cash alltså. Jag hör en låda här, men fan vad den ligger. Ta nu går du. Våra bounty är här på blå. De börjar komma in på oss också. Bounty på... Putter. Börja gå mot Tarno då. Vildmarsch, du är helt ensam där. Ja. De gör ju vi på oss. De här borde ju inte vara omöjliga att få ut alltså. De bråkar där borta. Micke, tjena King, tack lang. Han dör i gasen, nej. Ja. På oss. Hjälp er. End it down. Whoa, yeah, look. Hold me. End it down. Du ut kilon alltså. We need to move to the safe zone. Är det något värd du har eller? Åh, nära avstånd var det ju helt skit för mig. Alltså fan, varför funkar inte pinga här längre? Vi kör, tryck bort, tryck bort. Kom bort av igen. Okej, vi jagar då. Lite för standard, eller? Jag springer efter det. My guys one shot. Kan han ta monster där kanske, eller? Där, han kommer nu. Kilo alltså. Bortom motherbilen. Låt som han har högt ut från en lura. Ja, men typ Marcus. Precis. Vi måste ta oss till en baj. Det finns bara en del av den. Var försiktig, jag är säkert folk där också. Ser ingen just nu i alla fall. Tano, droppar du cash? Måste vi göra fram. Va, hur fan är det man droppar nu igen? Är det? Vänta. Köp ju UAV också. Jag har pengar, ja. Ammolo, är du ute? Här är folk. Är det folk på lila? Ja. Ja, det är, de bråkar med han med staken. Vi är ju på stör om lite. Jag är på väg. Jag håller på att rotera på dem.
Jag har downat den där inne. Akta nu så vi två där skiter vi på oss. Han är ensam. Han är down. Han är död. Nej, nu fick vi han skiten på oss. Dude, vad var det för? Det där är inte vi. Nej, det är en bakom oss där. Rest. Du, vi måste röra på arslet. Kom igen, buss. Så är det folk upp till vänster? Är det folk? Råta höger då. Det är bättre för oss. Vi bara upp hit. Vad jävla. Alltså han gör så mycket skada. Alltså jag ser inte skillen. Vad fan? Jag ser det här. Han är bakom mig. Nu försvann han. Han är kvar i gasen. Du, blod. Du har en ammo då? Jag har inte, nej. Jag har en koll. Vi får ta den ut. Det här sniper här framme. Det huset är säkert folk i. Här. Men jag kommer upp och droppar den här bredvid alla. Bara håll detta. Kolla in nästa cirkel. Gigi. Men vad fan. Taggad. Vi råttar upp på han och Tano. Ja. Det är en bra snick. Sniper höger ner. Vad försiktig jag. Han är ute. Jag håller koll där i säng. Ja, jag kollar på huset. Det är folk här inne. De var här uppe i huset då. Det är lugnt, låt dem bråka. Kom hit. Håll på oss här hos mig. Kom till mig. Bakom oss. Men vad fan. En i one shot där nere. Wow. Ah, boy. Man. Bara håll på oss här. Det är folk i båda husen. Var består den här? Det är en här uppe också. Jag pushar bort på han killen som är här. Jag råttar bort. Ja. Jag har downat en Tano. Kom här. Han är rätt. En break. Yo, Fredrik, tjena King. Putte, kan du sänka volymen på din TV, är du snäll? Igen? Alltså det hörs och det kräcks och det, du måste lyssna på streamen så hör du dig själv hur det ser ut. Det är helt sjukt alltså. Nu får jag ta på mig hörlurarna istället. Det är ditt. Snyggt Tano. Nej. Nej, chill. Du har bästa position nu. Bara upp till där borta. Vänster om dig. Akta dem från husen då. Wow!
Ja, eller? Var det två kvar i det laget? What the fuck? Va? Oj, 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 oj. Han move, han dör ju nu. Den LMG'n han har är helt sjuk. Det är grundlåtvapen. Ja. Den är riktigt sjuk här. Det blir bra att göra. Han kan ju sitta uppe och jävla som Camille nu. Du, vad fan fick de tag i de här maskarna? Han är ju advanced gasmask på sig. Va? Jag hade också. De fick mask. Hur får man dem? Alla, all, de som är dödade på peak, eller vad det heter. Ja. Alla de hade sån gasmask. Så det är säkert någon jävla easter egg eller något. Oj, oh, ja. Fan vad coolt. Oh, han får på oss. Han vinner där uppe alltså. Mm. Om han har kulor, det vill säga. Upp, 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 upp. Kom igen, gubbar. Han ger honom ryggen. LOL. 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 Den där var så jävla dåliga. Han vet ju att han är upp till höger. Ändå springer han förbi avfarten. Utan att titta. Nej, den är ju skit alltså. Nej, det där är sorgligt. Varför lämnar du? Varför går mitt spel in på Cold War? Det här ska jag väl inte spela, eller? Tänker du på? Det är lite sus. Nej, jag ska köra med AR och så kör med sniper SMG nu. Du har inte varit snäll nu för djur. Men det är jobbigt om någon pushar med AR och du kör sniper. Ja. Den är riktigt jobbig. Så sant. Men, ja. Oh, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Är du på väg in i Cold War alltså? Nej, jag kommer in på. Jag kör någon match till. Ja. Ska vi köra vanliga Vanguard Royal? Nej, du har inte alla vapen med Tano. Nej. Okay. Annars kan vi bara köra med Vanguard vapen. Eller vi kan inte göra. Men nej. Ja, vad fan kör vi nu då? Vanliga. Jag har sorterat till Vanguard only. Mina här. För det finns ju ett annat mode där man bara kör Vanguard vapen. Ja, ja. Mm. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao. Sen körde man något snipersikte då? Nej, han har vanliga. Nej, inget. Ja. Du använder inget sikte på då. Den har ju det redan. Precis. Mm. Combat Recon. Barrel. Det är det viktigaste typ. Den resten kan du ju pilla på hur mycket du vill. Ja, och lasern också viktig. Just det. Vilken har man då? Mounted? Lasern, det är den. Det ska vara den 5 milliwatt någonting. Ja, det blir nog bra. Ja. Det gör det. Det blir ju bra. Nej, men titta, klockan efter 12 ska man ta sig en liten super för att börja dagen. What the fuck, A-lagare? Oh my days. Ah, shit. A-lagsvarning där. Ja, oh, fan. Use this time to try. Ja, fan, vad fyller du en gång med då? Fan. Lite... lite surpunkt då, tycker jag. Drogga en rink, eller? Va? Har inte drogat in? Det är väl dit, alltså.
Braska. Preparations done. Time to deploy to the war zone. Vad vill du hoppa till? Jag sitter en bra stund, jag Marcus. Är du sugen eller? Vad vill du ta nu? Fint. Du har springat då. Okej. Fint, okej. Ja, ja, ja. I'm with your papi! Nyan, nyan! Fan, är det folk här eller? Nej, det är de här elsen. Var jag som fick en bazooka eller? Nej. Åh, oh, gud. Jävla pip det blev. Ja, men det är den här jävla elfsen. Oh, hej, kolla här. Glatt skill. Det är två stycken jag sett här nu. Bye. And down. Han är där nu. Han är i huset. Nej! Fan, jag trodde det var ni! Han är one shot här! Han är one shot! Murren! Snyggt! Nej, bakom dig, bakom dig, bakom dig! Det är så jävla dåligt. 60 FPS och 80 FOV. Jag ser inte ett smack. Det bara flimrar i allting. Om du skulle sett mig, jag sköt en gång med shotgun och fick ut två kulor. Fan vad buggad den är. Bra, så får du en bit och blindness på mig. Okej Marcus, okej okay, King. Tjomar, tjena King, tack för like. Fan vad buggad den shotgunen var. Jag drog, jag sköt en gång där och den rivade iväg två kulor. Du! Win here and you return to the battlefield. Lose and your fight is over. Fight your way out of this or capture the objective. Your teammate was broken. No! You look like shit. Back to base with ya. Hey. Your team can pay for your release if they can afford it. What do you have? Let's go. Jag tar det. Nej, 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 nej. Ni kan loota här. Massa cash här.
uppe över dig lådorna. Ja, precis. Gå ut andra sidan då. Eller inte. Smart. Jag bara parkour. Du parkour? Ja, yeah, bro. Den är fin. Den är riktigt fin. Toaletten. Du kan köpa in en. Köp in Tano. Kör. Köp in Zingo. Zingo. Zingo? Zingo alla. Ta Bounty som är på dig, Vilmars. Ja. Jag måste bara hitta den. De kommer här, hej. De är här borta. Fan, jag behöver lite mer pengar ju. Ni har pengar tillsammans, öppna huvudet. Nej, nu har jag. Jag droppar väl i Bayern. De här grabbarna är på väg till helikoptern. De är här. Alltså, ni har en super gatekeep. Ta det, ta ett taket här. Vi ses på blå. De är här. Ja, de hoppade ut därifrån. Jävlar, någon skjuter på mig? Ja, de är här nere någonstans. Jag är threat level 2 nu. Bill in the break, Bill in the break. Det är två stycken där. Han är där, en är där. Jag står, vi måste skjuta dig. Kör iväg, kör helikoptern safe. Han är ju ner till. Han måste upp, han har bara en väg att gå upp på. Och det är här borta på trappan. Han tar bits, okej. Okay. Han är ju körd, Bounty är körd. Hej då! Bra jobbat. Hej då till dig. Hej då till mig och hej då till dig. Jag hoppas du inte pajar helikopter. Det gjorde du. Oh, 600 meter bort. Kan vi ta en sån där så länge? Nej, vi har helikopter. Okej, kom här. Bye, bye här. Vi köper loot. Selfies här. Allt vad livet har att ge. Vi har 30 sekunder på oss. Kom in. Jag låter jag helikopter lite. Han är bye. Har vi några där? Loadat och ammo låda ute. Här har ni. Bränn, fan. Vad bra han har. Bränn. Sa du bränn? Bränn, ja. Ja, det är den som är high. Den ligger där. Jag kommer!
Okej, okay, vi drar härifrån då. Det ser ut att hamna på airfield. Ska vi gå och kampa skiten i airfield? Ja, också. Är det någon som har en sniper gopas? Ja, jag. Droppa den, det är hans. Nej, alltså jag har min egen alltså. Ja, nej, skit dig. Ja, kör. Men vänta här, ta mitt vapen då. Detta. Den är bra, automaten. Bättre än den du hade på dig. Ja, kör. Vi går typ och håller det huset där. Insane, börja flyta. Jag kan inte flyta dig. Ja, du skojar. Hoppa boys, hoppa! Men herregud. Jag har det. Ja, det här var ju katastrof. Precision, nej, jag har inte dig. In här. De är här nere. De springer för fan under oss. Ja, han är på väg upp. En down. Kom igen då, Vilmatch. Han resar. Ja, det är fullt lag. Dåligt vapen hade jag. Det är skoj. Vad hade jag? BB? Två down. Tre down. Snyggt. En ute. Två down. Fucking kung är du. Plänkt upp, gubben. Vad tycker du om automaten nu då? Jo, den smattrar en hel del. Oh my days. Plänkt upp, gubben. Och du har en buy här borta. Att jag kan inte slida nu. Ja, det händer ibland. Den jävla buggen alltså. Fick jag. Ja, jag fick en kill. Let's go! Fan, vad du ägde sönder dem, man. Fyra, åtta, tolv. Du har råd med... Aj, sniper! Gå till Bayern istället, gubben. Plata, gå till Bayern. Sen så... Oh, no! King. Okej, de är tillbaks. De här grabbarna är tillbaks. De är väldigt arga. Ja, det hade ju också blivit om en kille hade klippt hela laget. Oh my god. Nej, vi hinner snyggt på loadier. Pinger. Nej, det kan ni glömma. Oj. Men tillbaka två stycken här nu. Det är en som springer där. Jo. Men. Tu puñetera madre. Fan, vilken dålig tajming. På det också. Oh. Det där är hot timing. Se bara. Bra jobbat. Nej. Nej. Jag dödade en av dem. Gå ner och loota höger om dig. Nej, de är här. Tältet. De är här, ja. Under dig nu.
Har man plott? Left. Jag rör uppåt. Jag köper den. Glöm du tur. Det är jättemycket folk kvar för den lilla cirkeln alltså. Det är supermycket folk kvar. De är där. Tältet tar du låda. Du ska ta en bike på dig. Du ska inte kill här. Köp inte han. Nej, du behöver en hundring kill. Kan jag ta lådan då? Vad gör du? Nu är det ut och in som gäller. Du måste vara supersnabb, gubben. Wow. What the f***? Ja, jag plejtar upp och fortsätter luta flint. Jag drar dit alltså. Tack Kristoffer. Det är mer i lådor i tälten, gubben. Ja, jag har 1700. Tältet mitt emot er. Grejer också. Lådor. Som du såg förbi innan. Där ja. Sen höger om du också. Bara jävla shotguns. Jag tar mina pengar här. Nu har du råd med Tano. Köp innan. Kör. Du har en låda där som vi lägger. Jag såg en kille framför dig. Här nere. Mer vänster. Jag håller den borta, ja. Jag är bättre än så. Vi ser om jag kan gå ner. Ska jag testa mina grejer? Nej, det är det. Ja, det taket är ju... Ja, det är jättemycket folk. Jag tror inte mer istället folk är säkert. Ja, de plåter vapen. Grabbar. Kul. Ja, klockan här. Håll det kött. Han har en sten. Så ja. Han behöver lite plåtar SMG-kulor bara. Ja, jag har ingen plåt. Snyggt. Nice. Ta den lådan vid containerna. Ja. Folk. Folk kommer, grabbar. Nej, höger fan. Det verkar vara två lagar. Var försiktig jag. Vänster ut. Bra, en nere. Höger ner! Vilmar, kör höger ner! Nej, det var en där också. Fucking hell. De var två. Sån otur vi hade på det jävla huset alltså. Fan. Oj. It's time for Tano to go. Tack till Tano. Ha en bra dag på dig. Det är samma. Hej. Shit, vad jag är efter idag. Wow. Jag börjar verkligen bli gammal alltså. Aha. Lägg. Jag älskar jävla som min fru alltså. Jag vågar jävla som min fru så här. Min flickvän kunde gulla mig. Mm.
Och jag känner så här två äpplen här så jag kan inte göra någonting till dem. Den som säger rom och popcorn inte går ihop har ingen smak. Rom och popcorn? Ja, fan. Allt funkar med popcorn. Popcorn med popcorn till och med. Vet du vad du kan göra också, Kristoffer? Mm. När du har dem i påsen, så häller du på krydda och så shakar du dem. Det blir ännu godare. Oh. Go and bush up in here, man. Holding for deployment. Take this time to ready up. Kan vi inte hoppa på ett sånt där träd? Jag får lite kort tid. Ja, men är alltså vem det är. Enemy soldier nearby. Training. Sparade mig inte, eller? Time to see what you've learned. Va? Vad sa du? Jag tänkte göra något. Oj, det är jag som har micken. Så. Nej. Bara hoppa på de husen här, Björn. Men. Alltså. This is the game. Survive this and you get to redeploy. Ut med din snapshot, ut med din snapshot. Där har du. Kung. Upp. In och plejta. Plejta, bra. Got
Och det är en till under dig, jag hörde han. Wow, här! Kommer. En down är kvar, en down är kvar. Här har vi plate. Men han är framför dig, grabbar. Han är här på mig. Längst bort. Han är där ute. Bra jobbat. Murre här ju. Murre här. Det verkar vara två lag här. Det är två, det är tre pers, det är fullt lag framför oss. En down. Vi måste pusha. Cluster. Jag har inget skott på. Nej, jag gör någonting, jag hade ingen ammo. Jag gjorde ett försök i alla fall. Vad gjorde du? Bra, snyggt. Nu drar jag till en sån där. Nej, dra på den. Håll dig i luften, håll dig i luften, håll dig i luften. Vänta på en scen. Ja. Vänta lite. Jag vet, och så hoppar han ner och tar den. Stopp. Det är folk här. Ja, ändå också. Kör. Det är folk det. De ja, ta lådan då. Gå ner på grön. Ta lådan. Ja. Dumme. Du har en låda till bak nu. Landa en på dig, landa en på dig. Aj. Vilket dåligt vapen alltså. Hur kunde han ha så jävla bra vapen? Han kom från Olag med vapnet på sig som du gjorde. Jaha. Vad fan, vad hände här? Shit, vad jag är bakom flötet idag. Wow. Drick mer öl, Chris. Gör det. Drick. Det är fel strupe. Oh my god.
Ja, jag svär, man spelar ju lite bättre när man är lite påverkad alltså. Så det blev en jävel. Gött. Ja, det är klart. Vad fan. Fyller i år, måste ju göra någonting. Ja, ah, grattis. Grattis. Och ikväll vi ska fira jävligt bra. Åh, vad roligt. Lämbro. Jag heter restaurangen och bestämt för att han ska låna ut sin andra restaurang för att vi ska ha en jävla personalfest. Ja, fan vad schysst. Kristoffer, du fyller år. Då, vi ska fira till dig också. Nice. Jag bara, abo. Men sen blir det juggel, så jag är lite livrädd. Ska du... Nej då. De är schyssta. Ja. Men den där Rakia som jag var lite rädd för. Den bra. Mycket bra farlig. Ja, man kan bli väldigt full på den. Jo, tack. Jag var i Turkiet en gång så skulle jag gadda. Ja. Någonting för att slappna av lite. Som aldrig dör ut och gadda. Du är jävla grabbar. Okej, vi ska göra på en... Lite action nu, kom igen. Nu är jag uppe. Han är bakom mig fortfarande. Han vill ta mig alltså. Ta lastbilen då. Eller inte. Om du skjuter, gå ner. Vi har... Nej men titta, vi fick en gratis. Det är folk där borta. Här är det plates. Merci beaucoup. Jag spelar lite tälten bakom. Här är en jävla massa play. Ta den där, en liten fly drop. Mm. Det, men det är så att vi behöver den. Då ser vi se om vart den hamnar. Wow, bakom mig. Jag kommer. Kommer här. Hur många? En ser jag just nu. Han är där. Han är där. Nu dödade han. Your teammate is in the gulag now. Yeah, I see.
want ransom. A meat, a food meal. A meal food. Hello. I want McDonald's. They kill it up. Perfect. Your teammate lost the fight. Whoa. Now they return to base. I'm dead, bro. I'm dead. Enemy dropping into the AR. Fan, du ser så ängslig ut. Ja. Vad är det? Är det någonting? Blir dissad. Har du blivit dissad? Nej. Det är en här inne. Nej, det är min. Mark a good spot. Enemy UAV out. Jag blir skottad. Break, break, höger. Oj, oj. Han tar mig i ryggen. Nej, nu. Gud, du vill ha en trofer. Det var två lag där. You can taunt your enemy with words. Or rocks. Oh, jävlar, ja. I prefer rocks. Jo, mm. Ayub, tjena King. Läget. Det där var inte mysigt då. Men vad fan? Hur fan är hela jobbet för det? Jag vet, de är på bilen. Han har varit köpt in. De är här nere. På Bayern. Då kan han på mig för. Men du skojar. Dörren.
Ja, om jag stänger dörren, då kan inte han jaga. Du ser, han failar ju. Men ladda om då. What the hell? Good. Varför har jag fortfarande jävla röken på mig själv? Jag fattar ingenting. Droppa pengarna på bajsen så köper man nästa drift. Ja, det är ju enklare sagt än gjort. Ja, jag såg det. Vilket roligt game, eller? Bara bra, Jo. Bara bra, tack. Gött att höra att allt är bra med dig. Wow. Vad lång tid det tar egentligen. Vad var det därför? Lolen. Åh, vad är det? Den här är ju färdig. En av vakterna på klubben som jag jobbar på. Ja. Du skjuter i benet igår. Vi köpte ju falukorv. Inte nu den här gången. Fuck. Vi har kvar då. Var bor du? Uppsala. Jaha. Jaha, okej. Ja. Vad hade jag sagt Skövde hade det varit en annan femma eller vad? Nej, men vad fan. Alva, varför försvinner det här level 166 för det? Jag fick börja om på 24. Nu är jag på 24, men annars hade jag varit på 89. Du, vad snackar du om? Level, alltså de här level 24. Men det är resetas ju. Allting har resetat. Alla fick börja på level 1. Men det, alltså, när jag började, då började jag ju levela upp. Så jag var på 80, sen försvann det och fick jag ju börja om på 90 igen. Så fort du slår 50 eller 55 så blir det... Okay. Alla prestige, allting är ju reset. Ja, så du hade level 166 där. Oj.
training. Now you fight a real enemy. Ska vi testa att hoppa på ett träd nu? Set a drop point for your team, soldier. Rush to the safe zone. You got gas. Heading for your base. Enemy soldiers nearby. I got contact. Run to me. Två träffar på hand framför mig här. Det är skit i, hoppa inte ner där, gå ner där. Orange. De börjar lagga plötsligt. Laggar Sami. Det är en låd jag vill ha ju. Köpa in honom, eller? Det går inte. Vi kan bara göra utan gå på då. Fan, vad det laggar för er. Det är också. De kommer pusha oss, de här grabbarna. Vill du dra på taket här? Ja, jag är på taket. Ingenting här. An enemy team is hunting you. Don't become prey. De är här. Håll koll på den luckan där borta, okej? Okay? De är uppe till de snipar där uppe, eller? Så vad fan är han? Där är han. Rupp.
Irriterande eller? Det är ner till också. Alltså kör vi quads eller vad fan kör vi? Vad är det då? De är överallt och ingenstans. Bara ha koll på det stället alltså. Det är två lag. Det är ett lag till under oss. Vad fan är den killen alltså? Så jag ser inte dem. Inte heller. Fatt dem eller? Nej, de är kvar. Bren alltså. De verkar vara här borta. Där vill landa in. Där vill landa in här då. Där nere. Han var i nedersta fönstret. Kreiser. Till höger. Break här. Han går ut på orange. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Men framför oss. Ta väg, grazie. I andra huset. Insane kom. Vi tar lastbilen, vi drar. Kom ut, kom mot mig. Jag kommer. Nej. Ah, på. På pass. Your teammate was sent to the gulag. Hur fan överlevde jag det där? Kör mot Lodi. Ja, du är den lastbilen, jag tar den andra. Ja. Vi kör upp här. Thank you.
avspel. Pengarna. Jo, men vi måste in Bayer. Hoppa in snabbare. Hoppa in. Men kommer du eller? Kom då. Helikoptern, helikoptern, helikoptern. Ja, ja, hej då. Kör upp, kör upp, kör upp. Jävla svängradio alltså. Ja, du ser. Oh my god. Bra, ja. Det är så noll cash. Okej. Jag har försökt klara min livhanken. Oh my god. Han kommer här framme. Aj. Jag vet, jag sa. Ska du få load up eller? Den andra här. Här uppe. Fuck, snipa. Nej, jag hade inte gjort det där, men ja. GG. Det är fler vänster ner. Vänster ner också. Hej, det är en grapple här. Men det är ett helt annat lag det där. Survive to earn redeployment. Bide your time. You'll be out there soon enough. Baren, alltså den är helt sinnes. Wow. Noll rekyl hade jag på. Vilken lowrock jag har gjort. Ingen press, men allting hänger på dig. Nej, jag är van vid så länge ungefär.
fan ska landa? Fight. Ja, se vad jag kommer ut. Om jag kommer ut. You win this fight and you return to the front. Jag hatar att stå. But if you lose, you're done. Prove you can still fight, soldier. Bajsa ner. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Vilka fucking bots alltså. Sitter och kampar träd. Och bajsar ner dig jävla. Ja. Det får vara lite sånt. Jävla kulb. Kulb. Ja, riktig kulb. Då syr att vi bort. Men vi går inte på tag på huset. Vi fick inte ta hem sånt. Vi gjorde toaletten och er kring. Fan. Jo! Ta hem syra. Nu hade jag slängt. Det blir inget sådana här fräckskador. Det var inget som syr. Om vi ska ta disk först. Skrapa med det. Och sen nu så kan vi inte gå med det. Andra sidan. Va? Du want it. Har du en sån där tiden där? Ja. Då har du köpt den där. Mic on. Mic off. Jo, det vill bara 100 back bara snabbt. Let's go. Så ska varför ska ridgrejer vara så fucking dyrt? Use this time to train a bit. We'll be deploying soon. Paribyxor, nej. Men det är dyrt med ridsport. Oh no shit. Jag ska skaffa en ny sport. Jävligt dyrt alltså. Enough training. Now you fight a real enemy. Nej, det är inte.
Ja, precis. Med alla platser. Så hoppa ända hit eller någonting. Alltså, vi testar och tar någon väg. Hoppa här. Och en helikopter här. Nej, inte. Hoppa här. Nej, så fick han helikopter jävlar. Hoppa. Sorry, nu är jag lite långt på också. Nu är jag upp med. Kom med. Någon droppar brus. Med här nere. Vart är du då? Är du långt bort från mig? Vad fan ser du ut? Okej, jag kommer. Det går på baksida här. Det är ingen, ja, ni är nära varandra. Ja. Det är folk här på, så du vet alltså. Ja, det är lugnt. Jag testar. Woop up. Is that rally point? Ah, yeah, I see it. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ah, nej, jävla skitlaget. Jag kommer aldrig fixa. Det är så. Fuck du han. We got recon coming. UAV beginning flyover. Nej, så kommer det fler nu. Nu kommer hans kompis. Yeah, boy. Han hämtade sig. Ja, han kom tre stycken från varsitt håll. Jag hade han. Jag crackade honom, men det gick inte så bra. Ah, jag hatar den här gula. Den går ingen bra. Han är crazy. Han måste gå om. Han har folk framför sig. Ja. Det kommer bli spännande att se om man lyckas köpa ut oss i ajarna. Så vad är det för jävla fråga, grabbar? Kom igen. Vi har ett lag kvar här. Vapen. Nej. Där är folk. Sätt. Två stycken. Lite höger om det också. Enemy soldier nearby. Enemy soldier nearby.
Tack igen. Kan jag gå ner på vapnen? Ja, det kan jag. Då vill jag borta, två pers. Again. De här borta. Ja, de springer där på gul. Gul. Sista här då. Snygg down. Bro down. Det är en kvar. En kvar, en kvar, en kvar, en kvar. Som har en plate eller? Jag har ammo. Ja, ammo har jag, men fullt. Men... jag behöver plate. Vi har ju loading på mig här som... ja. Var det? Ja. Vad sa han då? Skulle hon det eller? Är det fem plåtar? Det var en bil här precis. Var uppe här. Kommer till vänster. En bil till på vägen. De hoppar ur. Vem är rätt bakom oss? En bil där uppe. Men du kan inte bara säga där uppe och inte pinga någon. Jag ser ingen ping. På den sidan, där kommer det. Där. Där ja. Han är down, han är down. Hoppas att han inte har någon self-press. Där borta. Han är down här. Där nu. Vänta, där. Jag kollar. Bro. Wow. Varför? Från gröna piggen. Ja, i huset där. Marking the destination. Secure the goods. Där är de. Någonstans. Jag kommer snurra den lådan. Du menar sig. Han har sniper. Han har sniper. Enemy in sight. Jag går och ghostar nu. Alltså.
Ja, man kan trycka bort. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Andra. Vart här sist? Oj, fuck. Det var jag. Lägger ut miner på deras loader. Jag tror han kommer gå på den. Ja, det gjorde han. Eller? Wow, bakom mig, sniper. Ser du igen? Nej, det var, det kom uppifrån någonstans. Blabba. Enemy UAV active. Tror de vid buy station säkert. Spänken här borta. Ah, han är back and by. You lost the enemy trackers. Enemy UAV active. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Gas har flytt för långt bort då. Kommer två stycken kvar. De kommer mot dig nu. Vi är långt bort där. Jo. You're in the gulag now. Jag droppar mina pengar. Time to fight. Get ready to tussle. You're on. Där är de. De sitter och håller bajen. Jävla smutt. Turn to the battlefield. Lose and your fight is over. It's time, soldier. Break. Jag vill fram till det huset där jag dog. Här. Jag kommer upp och kolla i luften. Jag går ner, jag har näpp för ett par. Enemy UAV active. Nej, där. Han är crack, han är crack. Wow. Nej. Men var det där? Du är sämst, säger du, vadå? Jag känner killen alltså, jag vet vem han är. Jag känner de här grabbarna alltså. Och fan. Mm. Och de är svettiga. Undrar om han kom in i jävla smömmen snart. Det här var kul. Jag förtjänar för en jävla smömmen. De brukade vi köra turnering med Wadoop, Söderlund och Liga. Jim, tjena King. Tjena du också, tack för likes. Jag var snygg. Jag måste gå. Är ni redo? Ja. Men jag hänger inte med, hur kan vi hamna i samma lobby som dem? Det är inte för som det ska vara. Jag tror de här grabbarna ligger på ganska hög KD. Vad fan gör vi i samma lobby som dem?
För de är svettiga, duktiga spelare, så. Det är bra, kommer vi in i en ny lobby, slipper vi dem. Efter den här matchen måste jag gå ut med hunden, grabbar. Okej. Sen du kommer tillbaka. Va? Sen kommer du tillbaka. You need to take a shit. Du eller hunden? Ah, hunden. Helst. Aha. Hoppas jag. Det passar, Kreisor. Det passar, tio. Jag är helt bakom plötet idag. Wow. Wow. Nej, inte fan. Bakis. Den i fredags, eller lunch. Men du. Training's over. Time to see what you've learned. Oh, what a lag, goodness. Är du med? Ja. Landa nu, alla tre på samma hus. Ja. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. That's drop on time. Du stoppar tjena, King. Tack för läget. Hej, Lej. Bara bra. Själv då, tur till. Ja, vi har ett team som kommer med här på taket. Gå ner. Vi kommer ta någon chans mot Tamako. Helikopter kommer.
kvar. Targets, airstrikes are going. Got your request. Cluster strike is active. Airstrike, ready when you are. Speed is 3. Strike inbound. Yeah. Enemy is still alive. Repeat, oh, enemy is still alive. Oh, there you have it, Scott. Oh. Marking the destination. I'm in the house. Uh-oh. Enemy UAV active. Break out. Han reser. Tossing a frag. Down again. Break out. Och till med våran rest. Jag ska på jävla från de här på trädet här borta. De sitter ju här, tre pers bara kampa. Enemy UAV active. UAV is out of fuel. Är du med, boys? Yep. Whoa, not a bolt. Lugn. Jag har mig själv. Skit i mig. Täck er själva. Vad fan är de då? Jag går runt då. Backa istället. Backa, det är onödigt push där. Jag trodde inte de skulle vara beredda på oss. Vill man köpa en UAV hade vi kunnat göra. Då hade vi kanske haft någon uppe. Ja, men det är där. De hade ju UAV på oss. Det var därför de visste vad vi var. What the fuck? Put the shopping UAV. Ja, jag är på väg. Jag håller bara på sista lådan. Men jag måste bara komma ut i huset. Down. Vilma, vi alla kommer in. Hunt them. No. UAV active. Håll på mig. Ja, jag måste ta hela ner det. Kräst av jag säger. Jag hör dig, det kommer två till nu. Jag fick en av tre. De andra två kommer ner nu. Ja, bakifrån mig. Han är ju ner till. Vi har satt oss mellan två lag nu, det här är inte bra. Jag tror att det är bra. Men var fan är de? Taket tror jag var på. Ja, där är de. Träff. Akta ryggen nu.
uppifrån. Det är två kvar därifrån. Let's go around. Shall we call us deep, eller? Marking the destination. Ja, bra idé faktiskt. Så ja. Nu har helikoptern borta. Håller vi en extra platta. Här är plattlåda. Ja, jag pushar in, pushar in. Gå mot load. Vi har ingen bike på vägen, nej. Det är bara köra. Ja, det är folk här som kommer landa in. Ja, det är kul, Kristoffer, det är klart. Det är nytt. Nu kan du använda dina gamla vapen här i Solo Duo 3 och Quad. De har bytt spellista ju. Men du, jag hade ju bra games. Lådor här. Ta den lådan. Ska vi gatekeeper dem? Det kommer ju komma folk i ryggen på oss, det vet vi. Ja. Jag ser inte att någon har varit på lådan. En loadout försvann där nu. Kommer vi dra mot airfield? Det är lika bra, gubbar. Men det är lugnt, Kristoffer. Där nere köpte de ut. Där då. Folk orange. Hej, det här trädet. Hur ser det ut med det? Det är folk här uppe. Snipar, jag hör dem. Och de är på trädet. Break. Down. En till man där in. Han är down. Det är en där. Sniper ner till också. Ja, jag såg det. På mig, boys. Åh, jävlar. Stannad. Jag kommer. Jag ska bara play through. Vilken är det? Fan, håller ni på mig, boys? Jaha. Med fucking Milano på honom. Welcome to the gulag. Wow. If you survive, you earn your freedom. Let the mayhem begin. Right next, ready up. Så byta sikte på den baren. Win here and you return to the battlefield. Lose and your fight is over. Your teammate has failed. They're sent back to base. Time,
safe zone. Gas is closing in. UAV beginning flyover. Recon's on the way. UAV beginning flyover. UAV is out of fuel. Returning for resupply. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Så att ni behöver göra ligga ammo låda och load it med. Enemy UAV active. Ghosta. Ghosta. Jag hoppas att ni gjorde. Nej. Jag var tog lite tid. Jag hakar upp sig där jävla skiten. Var ska ligga ammo låda? Den låg där. Painting targets, airstrikes are go. This is Phoenix 3, strike it down. Har ni råd med UAV eller? Det var en här på Bayern. Jag breakade han. Det sitter en jävel gömmes här någonstans, var försiktig jag. Vilken tid det tar för pingen att komma fram. Hugo Aurana, por favor. Kan ni plate upp båda två? Nej, jag har ingen plate. Gå till Bayern och köp. Lägg upp era cash, ni har råd med 2x5. Det ligger massa plåt här i detta fältet också. Haka på mig nu. Kom igen. Rör på arslet. Ta bilen, ta bilen. Vi måste gå och ta position ASAP. All right, ha det bäst gubben. Börja med hit. Eller vet du vad? Nej, nej, nej. Vi går upp här. Till fyren. Upp till fyren. Fan.
inkommande. Håll detta. Jo tack. Ja, men du skojar med mig. Wow. Det är två pers här, ja. På breakdown här. Ja. Micke, ja. Nästa runda. Tack för like, Kiki. Nej, han springer där. Det andra laget verkar skjuta på. Ser du att han är vänster? Kolla hyddan vänster. Ta han då. Men va? Men du sett mig. Men varför? Bra, en till. Han går ner på han. Han går ner. Ta han genom... Ja. Ja, kolla han höger. Kolla han höger. Eller huset han höger om... Båda höger om nu. Snyggt då. Vi loadar. Ska vi springa ner där eller? Den vägen. Nej, det är, ni har bra pass. Gå upp här. Bara gå upp här. Där, du såg en höger sten. Tag mig. Höger om dig. Jag såg. Ni har fortfarande bra position alltså. Ja, där. Snyggt. Skjut igenom väggen, alltså med den LMG'n. Du kan skjuta igenom allt. Det vet du. De här husen kan du bara skjuta igen. Akta vänster. Sniper. Nej. Bra. Han är typ här borta. Reload. Ja. Jag vet att det är folk här borta. Det är folk här uppe och krigar. Du ser han. Fan, jag skulle börja med snipen. Alltså. Höger. Där ja. Oh my days. Han är kvar bakom scenen. De blir tryckta av ett annat lag. De blir tryckta. Då drar vi. Vi roterar nu. Ni har folk på vänster sida. Mot orange. Var försiktiga. Här är vi safe i alla fall just nu. Gör du hit nu? Jag går inte dit. Vad gör du i sig? Bara håll dig safe. Håll dig safe. Fan att de klippte mig där. Bak med. Närmare. Nej. Oh my days. De tog min i det där laget. De gick till 4. Ja, ha det bra. Det är god. Det är vitare på mig. Vi har Micke som kommer in. Du. Okej, det är bra. Maila.
Tjena. Hallå din gamle gud. Tjena. Hallå. Hallå din gamle gud. Allt bra med dig? Ja. Gud bra. Jag tror på den här matchen. Let's go. Vi är färdiga. Ja, den. Har du fått alla, har du knäckt vadå? Vad heter det? Battle Passet eller? Har du fått alla tiers eller? Jag blev precis färdig med det. Jag har lite annat grejer då. Och då har jag inte spelat intensivt. Holding for deployment. Take this time to ready up. Var det laggad? Ja, det var slut laggad. Åh, vad vaknade du? Vad jävlar du? Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Jag vill hoppa, Micke. Ja. Ja. Det är hårt. Bara välja. Pinga något då. Det är okej. Set a drop point for your team, soldier. Nu kör vi, pappi. Let's go. Har du hittat några dvärgar? Jaja. De är lite här och där. Ja, men skjuter du på en så måste du skjuta två till. Så tre varje gång. Då får du lugn. Tillbaka, jag var ensam här i alla fall. Objective is to eliminate the bounty target. Gå kolla, trädet bredvid oss. Hittar upp och sen går vi dit. Jävlar vad det smålaggar. Det är ingen som har gått, verkar ha gått på det här trädet. Snyggt. Jag har höjt mitt kode, kan jag säga. Är det bra?
Ja, jag var uppe och lägger på 040-041, men nu får jag plötsligt en 047 smaskade till bra. Ja, men du är ju bra. Jag är på den. Fan vad lagg alltså. Nej, de är här. Det är en kille här nere. Det laggar ju ballast. Fan, är du skön? Har du rätt tog ju som fan? Behöver vi ammo eller? Gå på ammo här. Min campus. Ja, hjälp oss. Varför kommer han? Vem? Campus. Vem campus? Campus, ja, jag vet inte. Han jagar ju lite random. Okej. Okay. Men han brukar komma när man har gjort... Och det gjorde han i början, men inte nu längre. Nu jagar han en bara random typ. Jag hör honom också, men jag kan inte se honom. Övervåningen. Här är han, här. Oh. Ner, vi måste, han måste vara nere. Kolla nere. Vilken idiot. Ja, det kommer komma en stann nu. Jag stannar. Ja, men det är han. Det är dvärgen. Lyckas inte skjuta alla tre så blir du stanna. Jag vill gå och jaga, boys. Men det kan vi köpa load i nu, eller? Ja, det kan vi inte. Det är en kvar. Help me. Alltså hur fan kan du träffa mig idag eller? Lära mig det. Jag har inte död, han är död. Alla är döda. Vi har en baj här. Köpte du sista, Kajsa? Ja, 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 han är död. Han skulle ha gått in och hämtat mina grejer. Det ligger massa grejer där bort. Varför gör du inte det? Vad håller du på med? Vad hänger man där just nu? Alltså du har ju plåtlådan, du har satchel, du har nya vapen där, du har ju allt.
Jag droppade, du var nyss. Vi kan köpa loadout nu. Vänta en. Det är den som jag vill ha. Stort lag här. Jag ska hämta lite grejer. Bort. Marked a good spot. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Har ni folk kvar där? Jag kommer köpa Lowry så fort vi kan. Nej. Men här är dryg. Folk är borta? Ja. Andra är på. Loadout drop on the way. We got recon coming. UAV getting flyover. Loadout drop. Det ligger 18 000 här. Man har inte gått in på Aura. Ta er upp mot pengarna, boys. Nej. Fan, jag måste byta ut sikte på den här skiten då. Alltså det är två fulla lag. Kan ni röra er på baksidan och springa upp mot mig eller? Måste ni pika det fönstret? Gå därifrån. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Skit i han, Micke. Kom nu. Du kommer bara bli på skjuten. Är det folk bakom dig? De är här uppe. Vad fan? Där uppe här. Med en röd pass där, grabbar. Jag har inte en... ingenting i hemma, alltså. Det är en boy. Jag kan jävla inte skåra. Måste byta ut det här äckliga siktet, alltså. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Vi har selfies här och grejer. Kom igen nu. Vi kör. Pusha iväg. Nej, jag skulle... är det någon längre som har en ammo där då? Jo, här. Den är ute. Det kommer komma folk över på oss, kom igen. Här nere en. En nära. Här ute. Bra. Bort mot loading, kom igen. Åh, oh, kille bakom oss. Han är down igen. Det är en på er, han är close. Down. Ute. Snyggt säger, där är en till här nere. Han är död, vi fick team wipe. Ja, okej, okay, snyggt. Så fick du killen till down. Mm. Working as a team, I fuck. Oh yeah.
Jag måste bara få tag i min andra. Där fick du killen, eller hur? Nej, jag fick inte. Jag fick inte fått honom hemma. Du stod. Det var du som fick honom. Nej, jag var en. Bounty. Jag behöver gå upp. Vad fan kan de vara? De måste ju vara här nere. Oh, han är här. Break. Down. Ute. Det är någon här nere, var försiktig jag. Jag hoppas ni har ghostat, boys. Yes, ingen där. Första huset. Syns på UAV. Det är två lag till här. Här uppe är det folk också. Bakom oss! Kom igen, grabbar! Bra! Poppa mig! Snabbt, innan vi får det andra laget. Det var nära. Bra jobbat. Pusha in. Byt hans grejer, kom. Det kom ett lag uppifrån nu också. Huset framför mig. Där uppe. Ja, du skojar. Nej, det är bara en också. Han är down. Plates. Jag hör. Jag vill få in Micke. Break. På bron, break. Är han under till eller? Break det här. Down hos mig. En till på mig. Han lyckades köpa in en. Ja. En till på mig. Höger upp. Ute. En till på dig. Bra. En till över mig. Och så en till vänster. UAV is out of fuel. Returning for enemy UAV active. Fullt lock kommer in på mig. Enemy advanced UAV overhead. Be mindful. Enemy advanced UAV overhead. Be mindful. De är här uppe nu. There's their rally point. Kom, vi trycker han som är ensam här borta. Det landar in. Uzi. Hey, by the way, behöver du ny låda, Micke? Nej, jag har. Ja, det är det jag vill säga. Den är här uppe. Loadout drop, your way. UAV, beginning flyover. Ghosta nu, boys. Yes. Det här är reserven, Marta. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Gas is inbound. Marking new safe zone. Vi drar till subben här borta, kom. Recon's on the way. UAV beginning flyover.
Ja, jag får ta en fan bara enkel från gula och gömmas. Ja, så det kan jag vid... Ja, exakt. Vi ser dem. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Gå till. Enemy soldier nearby. We've got gas moving in. Safe in the zone. Nice work. Well done. Bara chilla, håll på skon. Men vi hade folk här ute någonstans på varje tid. Körlund. Han är break. Murrar. Nej, men lastbilen mår inte bra. Enemy UAV active. Jag gick in där. Place is clean. Watch for hostiles. Jag kommer poppa ammolåda. Lägg upp han i ammolåda, boys. Där nere, där nere. Okej, jag håller. En down, Micke. Bra. Det är en kvar. Han är break där bakom. Det är grått skill, kom igen nu, Micke. Du har han. Men vad fan. Bra. Du har råd att köpa in han. Kom hit. Insane. Ja, jag måste gå ner dit ändå. Jag behöver lite ammo. Var är vajern? Har vi med mitten och skiten? Jag springer dit. Dina grejer är bra. Kan du köpa en ammolåd också, är du snäll, Insane? Och en UAV. Jappa dina! Han är rakt framför mig. Han blev snipad. Han blev nedsnipad. Hoppa, Juvin. Ah, bra jobbat. Jävlar vad vi har folk här då. Oh. Nej. Ja, jag blir knullad här. Jag har två här. En down här uppe, kill confirmed. Nej, du skojar. Micke skjuta! Skämtar du? Wow! Ah, vad ett roligt game. Jävla roligt game, grabbar. Han satt och höll den äckliga lådan i smutsen. Fy fan. Jag såg dem tyvärr lite för sent. Ja, jag märkte det.
Ja, det är jävligt dåligt faktiskt. Nej, det är skitdåligt. Jag måste runt så mycket med att försöka plugga ut grejerna. Ja, just det. Ska byta ut det här siktet. Jag vill liksom en apa. Nu är det så. Jag får också byta ut att stoppa. Nej, du försökte. Mm. Det var en rolig runda. Jag tror vi kommer få några sån runda till, så var på hugget, boys. Den här tiden är sån på söndagar. Men. Vad heter den du kör med, Kajsa? Visst är det automation? Ja. Automation. Det var ett jävla roligt grej vi hade. Pipa. Jag var för hungrig där, jag borde inte gått på lådjäveln, fan jag hade ju redan. Enemy soldier nearby. Det är siktet där alltså. Gå och fixa upp oss snabbt. Jag vet inte, så jävla dåligt.
Alla sältsar. Lägg ut en ammolåda om ni har. Jag har en plate-låda. Ja, vi är färdiga här. Och en baj här, vad fan. Det laget ska vi gå till. Det är fullt lagom med oss. Det är en kvar. GG. Arven, tjena King, tack flagg. Ja, nu är det en bok. Folk här, två stycken. Ligger en plåtlåda på hans lik. Det var en till här uppe. Alltså ni har ju råd med UAVs. Köp grabbar. Vad slackar ni för? Det ska vara en här borta vid det huset här. Jag hittar en. Vem snipar? Nej, det var jag som sköt en sån här jävla... Det har ju där uppe. Ser ni inte han? Han är på väg mot Bayern. Hallå? Öppna huvudet grabbar. Kom on. Det är fullt lag. Vi kommer bestämma där. Break där inne. Break där inne. GG. Ja. Nej, det vet jag inte. Alltså... Ja, men kommer de... Va? Här har han sett. Kommer de hit eller ska vi hämta han eller vad ska vi göra? Ja, men då gör vi det. Det är till att vi ringer när vi är på G. Träda, kom igen. Jag menar att det är inte jag, det är bättre att du ringer till mig. Gå på grönt. Jag fick en break på det. Wow, här uppe på orange. UAV
Ja. Nice. Skojar du inte? Ja, men jag tar den här och så ska du ringa mig eller? Kan... Ja, nevermind. Oj. Hej. Vi går på stegen, Nej, han är one shot, kom igen då! Men hur kunde jag inte få gasat honom? Jag fattar inte. Bra, Mille. Hej, Lodi ute. Backa mot Lodi. Ta mina cash och så gå ner mot Lodi. Nej, jag har gulagen kvar. Men backa mot Lodi och håll i den här heten. Ifall ni behöver köpa ut mig. Jag har inte tagit Lodi nu. Ska vi inte tro komma honom? Nej, gör det. Jag köper ni en till. Så vi kan ghosta. You win this fight and you return to the front line, but if you lose, you're done. Välkommen. What's up? Jag går på Lodi direkt. Eller vänta, nej, jag går och hämtar min sax. Eller är det här borta? Nej, inte ni har tagit dem. Ska jag köpa en... Gå fan till Lodi till då? Ja, gör det. Köpa en Lodi och en UAV eller? Jag poppar gärna en UAV. Oj, oj. Nu är jag, kan jag vara med igen när ni ska spela, om inte ni är fulla. Vi är i ett game nu, Putte. Kan du vänta tills vi är efter game? Ja, det håller jag. Jag har en UAV till och så har jag en ammolåda också, så jag droppar ammolådan här. Ja, jag har också en ammolåda och en precision på mig. Alltså jag tycker vi bara håller den här positionen. Bara chillar. Glad. Vill du ha en bra automatum? Nej, du ska ta Ghost. Där har du en automatum. Jag skulle behöva... Fan, inte det då. Kör. Har du ont i nacken? Ja. Har du ont i nacken, gumma? Ja, men ge mig den där oljan, ska man se det. Ja, jag är redan frost. Ja, det. Stay frosty. Jag har en UAV till, så vet ni. Så uppsatt till om ni vill, jag ska droppa den. Och så har jag en ammolåda också. Ja. Jag har tagit en murre bara för att jag kan. Jag kör en plunder så länge jag gör det. Gör det, mjuta dig själv en snäll putte. Ja. Enemy UAV active. Ja, någon som är där heter? Okej. Okay. Micke, upp med dig, du är ensam där nere. Upp med dig. Var fan kommer man ut då? Måste man gräva ut sig där? Där, inne, insida. Orange. Det är inte vänster. Jo. Bara håll detta. Vänta, lådan följer man. Lådan full. Ja. Det är ingen som kommer att skjuta på mig. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Skjuttig pers kvar alltså. Alla sitter kampa. Kom igen, Liga.
tar det. Är de här eller? Jag vet inte. Vad var det? Oj, vi har folk här. Här borta. Fullt lag, ja. Kör du. Pinga. Gå inte för öppet nu, boys. Det är någon som tar en bilstick här. Vad har jag sköt på? Ögonen, jag tar min... Jag måste ha en sniper också. Tank in. Gå inte dit. Grön, kommer du eller? Kräkval, gå inte själv. Gå och få i dig. Oh shit, vad du går för i dig. Hallå, de är inne här borta så vet vi när de kommer. Nej, rakt under mig, de är på. De har lagt ut två drop systems. De här grabbarna är ju helt bak på plötet, va? Vad gör de? De är på andra våningen. Men vi har folk som kommer här borta. Chilla. Jag har en snubbe här. Break. Här borta. En av dem hoppar ner. Precision på stenen. Down. Break. Den här bakom. Ja, vart är du? Enemy dropping into the AO. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Vi trycker bort. Vi har de här grabbarna, bara gatekeepar dem. Skit i att trycka. Så nu bara han köpte precis in två. Vi måste trycka här fram, kom igen. Han är... Sist jag ser han var han där kanske. Ja. Tryck bort. Ja. Kom med mig nu. Wow, bakom mig. Grabbar, till helvete! Det är på tål, det är på tål. Hur fan är man mitt namn? Det kommer shit in the game. Nej, ja. Taket. Folk. Vi måste köpa in mycket. Jag behöver bara att vi är färdigt en gulag snapper. Ser det ut? Lugn. Säg till när du kollar nu så vi kan köpa in det. Fylla nu. Han är på oss!
men han kommer som en fucking liten B och får oss. Vad gör du? Solid röster. Han är inne i höger, jag hör honom. Vänster. Höger. Ja, vad gör det sista? What the fuck? Japp. Oh, shit. Säpo ännu mer kommer ett hot. Jag lämnar sig, jag ska inte stanna sig. Har du bäst gubben? Jag sen. Ja, jag kör en till sen så hoppar jag också gubben. Aver. Mila är kvar. Du den. Ja, vi måste vänta Sanna lämna. Men så skapar du bara en ny lobby. Du kan ju inte blivit level 20 med den här killen än. Vad är det? Nu så. You look like a 24 karat dickhead. Älskar jag. You look like a 24 karat dickhead. Oh my days. Oh my days. Look at the bump.
Dude. Yes, my guy. What's up, my guy? ¿Qué pasa, my guy? Oh, yeah. Nu köttar vi på. Nu jävla köttar vi på. Så man tar lite sitt tid. Let's go! Så nu. Lagga. Dude. Kör Arsenal igen. Fortfarande lite laggigt. Det går på bakom mig. Dropping into the area. Hunt the enemies before they hunt you. Men. Akta en till, akta, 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 akta. Åh, vilken kung! Snyggt jobbat. Det är en under oss också, jag hör han. Håll uppgången där, håll uppgången. Tog en ammolåda. Ja, så han är ner på andra våningen. Jag har vis på honom. Där. Oh, Tom, bro. Han är utanför, jag hör han. Du. Nej, han är uppe, eller hur? Ja, han är uppe. Han är down. Fan, jag kommer inte kunna ta dig. Sorry, man. All safe in the zone. Nice work. Surviving earns them redeployment.
Enemy UAV active. Supply box ready for pickup. Hur fan kom han upp där? Nej, du skojar. Jag visste inte som det där. Det är ju skitsnack. Kuken. Jag vill döda dem. Turn to the front line, but if you lose, you're done. It's time, soldier. Break up. Shit. Back to base. En till, en till. Vi kan köra oss avsluta så här. Hallå, eller? Hej. Bimba. Hälsa till dem. Hej. Sjöborg. Mm. Förpass. Mm. Ultima vale de spray. Ja, Mike kom on. Hmm? Mike off. Aha, ¿qué más? Empieza porque ya voy. Después de una partida. Directo, lo que sea, lo que sea. Sí. Pues vamos, partida. Me gusta tortilla, tortilla, tortilla. Uh-huh. Soy el mejor. Carne. Carne. Jerky, oh my god. Jerky, oh my god, jerky. Jerky, oh jerky. Oh jerky. Oh my god, guys. Jerky. Adiós. Beef jerky. Oh. Jerky. Oh. Me gusta la carne. Carne. Oh, danos. Oh. Oh. Si ya vuelvo tortillas. No quiero hablar conmigo por tortillas. Así que. Tortilla para ti. Oh. Pickles. Mm. Oh. Garlic powder. Yes. Chili powder. Lemon. Yes. Oh. Maple syrup. Oh my god. Mm. Yo, what the fuck is going on? Oh my god. Oh. Oh. Carne. Meats. I like meat. Mm. Smoker. Yeah, baby. Hallå Chrysler, har jag glömt bort att du har polare som ville joina den? Åh, åh, åh. Beef jerky, no fuck. I need this jerky in my life. Åh. Oh. Var det någon som pratar? Ja. Jag satt och kollade... en food video. Med beef jerky, åh, oh, åh, så gott. Beef jerky, yes baby. Oh, beef jerky. Playtime's over. Oh, vem är som pratar, by the way? Du har ju glömt bort mig. Ja, jag ska... Butte, jag ska köra den och sen hoppar jag. Ska du köra med... Kristoffer, ska du köra med eller? Ja, då kör jag Rebirth nu. Insane. Ska du köra med eller? Hallå? Kristoffer. Oh my god, beef jerky. Fan vad gott. Okej. Okay.
Jag vill ha ett bra game nu. Är du med Ekta? Ärlig. Ein Zayn. Kommer helikopter nu. Skjut tillbaka på helikopter. Skjut. Kom igen då. Kör. Beama han. Jag är död. Hoppa inte. Nej, det är folk där nere på granen. Hur kan jag missa med bazooka? Så dålig jag är. Okej. Okay. We give a good call out. Jag är helt seg alltså. Det är klockan. Var kommer de? Din vänster. Bakom containern. GG. Nej, folk har ju... Akta, han kan ha selfie. Lugnt. Ta det först. Har du väl? Jag vet inte, han gick ner. Jag tror han hade selfie. Ja. Det är en till, men fuck då. Han är längst bort. Han har en bar på sig. Fint vapen, bara försiktigt. Flasha honom. Han ligger. Du har han. Ja, kom igen. Ett skott till. En till, jag vill ha. Du har inga skott. Det är två till. Åh, du är död. Du. Ja. Jag ska hoppa. Jag ska gå och käka. Gör det.
Tack för watching, tack för spelling. Hej till då. Hej då.